Som komiker på Instagram och YouTube så följs Carl Deman av hundratusentals personer. Och vi är många som har skrattat, inte minst till hans imitationer av polisen Johan Falk. Kolla här. Ja, det är exakt det jag säger. Jag såg Davoda gå tillsammans med Settin på Park Lane igår. Om inte vi agerar jävligt snabbt, då ligger Frank jävligt illa ute. Nej, Frank hade ingen lista. Han stod utanför Push som en jävla galning. How are you? I mean, who are you? If you ever hota min familj igen och kom ner, Ola och Helena, I will kill you all, one by one. Fattar du? Men du, vad fan? Jag skickar ett sms, svara. Men bakom det här roliga, bakom den här komiken, bakom de stora framgångarna så finns också en annan verklighet. En mörk sådan. Under flera år så var Carl spelberoende, något som fick stora konsekvenser för hans liv. Med livet som insats heter den bok som precis har kommit. Så här ser den ut. Välkommen, Carl. Tack så mycket. Du, hur känns det att berätta den här historien? För det känns som det är en djupt personlig historia du har. Ja, verkligen. Det var ju några år sedan nu som jag la av. Det har gått några år som nykter spelmissbrukare. Mm. Och det har varit som psykologi för mig att göra den här boken och att grotta ner sig i hur det verkligen var och känslan jag hade när jag levde i min bubbla i allt spelande. Mm. Så det är skönt för mig att få göra det och förhoppningsvis så är det många andra som känner igen sig och också ta tag i sitt missbruk. Du gör en skillnad i boken mellan missbruk och beroende. Vilken är skillnaden? Alltså missbruket, den tydliga missbruksbilden eller känslan man får när man inser det är ju alltså att man förändras så mycket som människa, att man börjar påverka andra i sitt liv på ett negativt sätt så att det liksom börjar ta beslut som påverkar en så pass starkt, dåligt. Mm. Inser man själv att man är beroende? Ja, alltså man kan väl inse det till slutet liksom, när man inser att det här går inte längre. Jag har problem. Men det tar lång tid innan man kommer dit och vissa kommer ju aldrig dit. Mm. Men, jag insåg det som tur var. Och den här boken är ju så lite skakande och du inleder egentligen med något som är... Ja, där man inser att du är långt ner i skiten, om man säger så. Mm. Jag är den mest värdelösa människa som någonsin funnits. Jag är inte värd min flickvän, inte värd min familj, mina vänner eller mitt jobb. Är jag ens värd att leva? Jag vet inte längre. Mm. Det verkar vara en sån här ångestattack du hade där. Vad var det som du kände just då när du låg där och kände alla de här känslorna ploppade upp? Men det är så mycket lögner hela tiden, gång på gång och... Man lovade, eller jag lovade mig själv så många gånger att nu är det bra, nu tar jag tag i det här. Och det var så många gånger som jag kände att liksom, det är färdigt. Men ändå så bevisar jag för mig själv att du är inte alls färdig. Och liksom, det finns ingen lösning på det. Jag kommer aldrig komma ur det här. Eller sluta ljuga för familj och vänner eller liksom, göra dem besvikna. Det var bara slag mot sig själv hela tiden och mot de andra. Men kände du alltså livströtthet? Ja, det gjorde jag. Speciellt den här sista dagen som jag berättade om i boken. Där jag kände att nu är det hopplöst. Det finns ingen lösning på det längre. Liksom, det sista jag kan göra det är att berätta. Och lyfta telefonen och ringa min mamma eller pappa. Eller ja, min dåvarande flickvän och berätta vad som har hänt. Mm. Det har pågått under så lång tid. Och jag visste att liksom, ringer jag och berättar, då är det kört. Mm. Och innan detta så hade det hela tiden varit, liksom, det hade varit en jakt på att försöka hitta lösningar, att justera konton, fixa mina skulder och liksom alltid sett en möjlighet till att jag kommer kunna lösa det här på något sätt. Mm. Liksom, det löser sig, men den här dagen och liksom de sista tiden så insåg jag bara att det finns ingen lösning. Hur började allt det här? För mig var det väldigt tidigt, eller jag hittade ju känslan för spel redan som liten. Jag åkte i Danmarksfärjan med familjen och spelade på maskinerna. Jag kommer ihåg den känslan jag kände av att stoppa i mynt och det spelade ingen roll liksom vad jag gjorde för vinst. Om det bara stod 2 kronor, jag satsade 1 krona så tryckte jag på den här cash-out-knappen för jag gillade ljudet som slog ner i myntboxen på maskinen. Fick du samma kick sen när du spelade för större summor?
Ja, men samtidigt så blev det ju också liksom summorna bara ökade för mig för att de här mindre summorna i slutet när jag liksom när jag hade skulder, när jag spelat bort väldigt mycket pengar så var det ju hopplöst de mindre summorna. Det liksom fanns ingen räddning för mig där eller någonting som kunde fixa min situation genom att satsa mindre summor. Så liksom, jag kommer ihåg sista dagen mot slut så hade jag till och med, jag hade ju pengar kvar på mitt spelkonto. Mm. Men det är liksom, jag orkade inte mer bara. Vad var det för typ av spel som du fortsatte sen med? Vi ser ju väldigt mycket reklam hela tiden för spel. För mig var det ju mest sportbetting. Och när jag var lite yngre, när jag var 16-17 sådär, det var då jag hade fått tag i ett falsklägg och kunde gå och spela själv. För det var inte så bra koll på det. Det är samma de här Jack Vegas-maskinerna som jag spelade i på kvarterskrogar. Det var ju bara att man slog in sitt personnummer som stod på lägget och sen så kunde du spela på. Men det var mest sportbetting för mig sen då. Jag gillade liksom att forska i... Ja, vilka spelare som var med, hur det såg ut i ligatabellen och sen också den här bekräftelsen jag kunde få om det visade att jag hade gjort rätt research och sådär. Så det var, jag trodde mycket den känslan som jag fastnade för, att få känna mig duktig. Var det här någonting du höll på med hela dygnet, alltså dygnet runt? Ja, det var det. Till en början, som de här klippen ni såg i början när jag började mina Johan Falk-sketcher så där, då blev det lite att jag la spelet åt sidan, för jag fick mycket, mycket bekräftelse och mycket den här kicken i allt som hände under den perioden när jag liksom började den karriären. Men det var spel hela tiden liksom, så fort det andra kom åt sidan. Så hur såg din ekonomi ut när du till sist inte orkade längre? Då hade jag spelat bort väldigt, väldigt mycket pengar. Mycket jag vet inte exakt totalen, men det är väldigt, väldigt mycket pengar. Pratar vi om flera miljoner? Ja, men i alla fall någonstans där över 1,5 miljon kanske. Mm. Skulle jag gissa på om jag räknar på alla löner jag har spelat bort, pengar jag har lånat och sparpengar. Och ja, alla möjliga knep drog jag till för att få pengar för att kunna fortsätta hålla igång mitt spelande. Så det var ett vidrigt beteende. Hur alla runt om dig och din familj och så, hur reagerar de på allt det här? Förstod de vad du höll på med? För det är ofta svårt, för oavsett vad det är för missbruk egentligen, så kan det vara väldigt svårt för människorna runt om och som står närmast egentligen förstå vad det är som händer. Ja, men så, när jag berättade ju för mina föräldrar och min familj när jag var i 19-årsåldern, 19-20 var jag första gången. Och då... Jag tror det var mycket det. Jag var ju fortfarande, jag var inte mogen riktigt. Jag är inte heller, om man kollar på liksom rent sett i livet för att sköta min ekonomi och sådär. Men samtidigt så var det ju tydligt för mig själv nu när man kollar tillbaka att jag var redan då, det var redan då beroende och att jag missbrukade spelandet. Men det var väl ingen riktigt som fattade att det var så på riktigt. Och sen så var jag blev ju en mästare på att ljuga och manipulativ och sådär. Så jag lyckades ju, speciellt med min mamma, lyckades jag övertala sen då efter 10 månader efter jag hade slutat första gången att säga nu är det lugnt, och tryckte mycket på det här gemenskapen i att spela mellan mig och mina vänner, att jag kommer aldrig kunna vara med på pokerkvällar eller spela stryktips med mina kompisar. Liksom, ska jag vara utanför? Det vill jag inte vara. Jag vill vara en del av det här, kunna umgås med mina vänner på samma sätt som de gör. Och det här är ju som typiskt missbrukarbeteende, och det handlar även om de som missbrukar droger till exempel, att man kan manipulera sin familj och att man ofta blir väldigt skicklig på det. Hur har du kunnat reparera det här sen? Alltså det har ju varit jättetufft och det har påverkat alla så mycket, men jag tror det är väldigt viktigt att vara öppen och visa att man aldrig kommer glömma det här, och att det är någonting som jag verkligen tar på allvar, och att jag förstår mitt problem, mitt missbruk som jag lever med. Och det är väldigt viktigt att vara tydlig med det. Nästan övertydlig, speciellt då för mig som det har varit med min mamma. Så där. För jag vet att det kommer många gånger då hon får känslan av att jag börjar spela igen, och då kommer ett sms eller ett samtal. Liksom. Nu är jag orolig, nu känns det som att det är någonting på gång. Det kan räcka med att hon märker av att jag är stressad eller trött i vardagen. Så drar hon en koppling till spelandet. Så det är tufft. Hur tog du det här egentligen? Jag kände mig färdig rent psykiskt. Jag orkade ju inte mer den sista dagen när jag bestämde mig för att nu får det vara bra. Jag höll på att bryta ihop.
Men sen efter då, efter jag insåg detta, så har jag fått väldigt mycket hjälp i att vara så öppen som möjligt med det. Mm. Nu får jag ju grym hjälp såklart med boken och all fokus det ligger på detta just nu. Så det är en bra hjälp för mig. Sen har jag även haft hjälp då från mina föräldrar som haft insyn i min ekonomi och hjälpt mig att styra upp den biten också. Det är också en viktig del. Det här är en väldigt bra bok. Och den känns verkligen när man läser den. Så jag har väldigt stor förståelse för det du har gått igenom. Jag ska ju träffa alldeles nu, om några sekunder bara, den ansvarige ministern i regeringen för det här, Adnan Shekarabi. Ska jag ta med mig någon fråga från dig? Ja, men gärna. Hur han ser på jämförelsen mellan alkoholmissbruk och hur de ser på, eller hur lagarna ser ut där med hur sättet man får göra reklam på. Det ser lite olika ut, måste jag säga. Verkligen. Om man skulle jämföra Systembolaget och spelmarknaden hur de gör reklam, så är det väldigt tydlig skillnad. Tack så mycket för att du var med. Tack så jättemycket. Morgon.